Så en liten introduktion till fiktiva krafter. Centrifugalkraft, koreolisk kraft. Sen Newtons lagar. Tänkte fokusera på ettan och tvåan. Många har lite svårt att förstå. Följer ettan från tvåan? Om jag sätter accelerationen till noll här. Ja, det här är ju acceleration. Så följer inte ettan från tvåan. Nej, vi brukar säga att ettan definierar ett tröghetssystem. Det vill säga ettan definierar vad det betyder att ha en nettokraft i vänsterledet. Så jag ska försöka fördjupa lite grann i det här på den här videon. Men det som jag ska gå in på är lite grann en liten avancerad tillämpning för den här kursen. Men det kan ändå sätta saker i sammanhang. Så centrifugalkraft. Finns det en centrifugalkraft som trycker mig uppåt när jag åker i en berg-dalbana? Så när jag är längst upp så känner man ju att man trycks uppåt, tycker många. Finns det en centrifugalkraft? Och de flesta har lärt sig på gymnasiet då att det finns ju inte någon centrifugalkraft. Men det är givetvis något finstilt. Så ska vi titta vad det här finstilta säger. Det är ingen riktig kraft, det är en fiktiv. Men varför ska man överhuvudtaget prata om den om det inte finns? Jo, det betyder att det bara finns om man betraktar rörelsen ur ett accelererat koordinatsystem. Och det måste man inte. Det vill säga att vi får alltid ställa oss på backen här bredvid berg-dalbanan och betrakta den utifrån. Och inte nödvändigtvis sätta oss in i systemet och betrakta det inifrån. För i ett roterande eller accelererande system i allmänhet så finns det fiktiva krafter. Så vad är skillnaden på en fiktiv och en riktig kraft? Jo, centripetalkraften, som ni känner igen från gymnasiet, det är den som håller vagnen i bana. Det vill säga det är en kraft neråt här som gör att den här rör sig i en cirkelbana. Det måste finnas en sån kraft för att den ska kunna svänga på det här sättet. Och det är en riktig kraft. Den har en angreppspunkt. Den här vagnen angrips av en kraft just i den här punkten som trycker neråt. Och den finns, även om vi skulle betrakta från marken, så finns ju den här kraften. Hade vi inte haft den där så hade den här vagnen flugit rakt fram. Vilket vi ju inte vill. Och vi ser de här lite indirekt i våra formler. Så när vi har härlett de här, om ni har glömt bort det så går gärna tillbaka och repetera i videon om polära koordinater. Så de här två ekvationerna har de här extra termerna, centripetalaccelerationen och den här Coriolis-termen. Som bara är relevant när vi har en rörelse i radiell led. Kom ihåg också att det här är vinkelhastighet och det här är vinkelacceleration. Så vi har de som dyker upp här. Men om vi nu skulle skriva upp Newtons andra lag, F lika med MA, i radial led. Då stoppar vi helt enkelt in den här formen där det här står, AR. Så det här är vår Newtons andra lag för den här vinkelhastigheten, täta prick lika med omega. Och den här radiella accelerationen. Så utan, hade vi inte varit i polära koordinater så hade vi haft termer som bara hade en sån här andra derivat av x eller y. Men här har vi alltså den extra biten som ju är centripetaltermen. Om man skulle flytta centripetaltermen till vänsterledet, då skulle den förstås byta tecken. Så vi har ett minustecken i högerledet, men flyttar vi till vänsterledet har vi ett plustecken. Och det ser det ut som en kraft som pekar i plusled. Som vi har radiella basvektorn riktad utåt i cirkelrörelsen, så verkar den här, det här är någon mystisk fiktiv kraft som skulle verka utåt. Men det viktiga här är att gör vi så, ska vi försöka flytta den här till vänsterledet. Så är vi inte ett tröghetssystem. Nu har vi en kraft som är fiktiv. Den här kraften verkar inte i någon viss punkt på den här vagnen. Utan när man är i det här koordinatsystemet som accelereras, som roteras. Så känner man av en fiktiv kraft. Det är som precis när du är i en bil. När du trycks mot dörren när ni svänger. Så trycks du utåt mot dörren av en fiktiv kraft. Men det är för att du betraktar systemet inifrån. Hade du betraktat den från att stå på backen. Så är det en kraft från dörren på dig som trycker tillbaka. Och vi rekommenderar alltså inte att göra så här, utan det här bara för att visa hur man skulle kunna göra. Och det är det här som kallas centrifugalkraft. Medan vi rekommenderar att hålla sig till centripetalkraft och bara ha riktiga krafter här så att Newtons första lag verkligen är uppfylld. Och det här är en genialisk liten tecknad serie om det här. Så vill du se den så pausa gärna om James Bond. Coriolis acceleration då, det är den andra biten här. Och vi pratade redan om att Karlstad roterar ju på 59 breddgrader ungefär när jorden roterar. Så vi har en vinkelhastighet som går åt öster. Tänk efter att du är med på det. Och vi har begett oss lite grann till USA förut. Nu ska vi bege oss lite till Mellanöstern där man har ett väldigt högt hus.
Så Burj Khalifa är 830 meter. Man kan gå upp till 556 meter. Jag slår gärna upp det här om ni inte har sett det. Och Merriman Craig, i vår kursbok, har du en fotnot i kapitel 3.2. Hur mycket ett objekt faller i sidled när man släpper det från ett högt hus tack vare eller på grund av en Coriolis-effekt. Det här är väldigt bra beskrivet i den här referensen som är lite för avancerad för den här kursen. Men ni som är intresserade, slå gärna upp den här referensen där man härleder det här exemplet, den här ekvationen som står utan härledning i Merriman-Craig. Och svaret är 22 cm. Så släpper jag från ett väldigt, väldigt högt hus. Så på grund av att jorden roterar under huset så kommer det här objektet inte att landa rakt ner, utan liten bit i sidled. Så ni ser att det är en liten effekt. Ofta behöver man inte ta hänsyn till den. Men för en del typer av situationer så är det väldigt viktigt. Ett viktigt historiskt exempel på det här är Foucault som ställde upp en pendel i Panthéon i Paris 1851. Där han visar att om du låter den här pendeln svänga så roterar den ett helt varv på 32 timmar därför att jorden roterar under den. Och ett snyggt sätt som en del naturvetenskapsmuseer visar det på är att ställa upp små pinnar runt här så slår den här pendeln ner pinnarna när planet svänger. Läs gärna mer om det här eller slå upp Foucaults pendel. Det finns väldigt bra uppgifter om det här i mekanikboken, men tyvärr i kapitel som vi inte pratar om. Så kapitel 5.7, Motion Relative to Rotating Axis, föreslår jag gärna att du går och tittar på om du är intresserad av sånt här. Kolla ett exempel på uppgiften om bowling. När man rullar ett bowlingklot, hur stor effekt är Coriolis-effekten? Två barn rullar en boll på en liten karusell och ett snabbt tåg åker söderut över jordytan medan jorden roterar. Så det är fina illustrationer, lite mer avancerat än vad vi pratar om just nu, men där kan jag också hjälpa dig att komma in på del 2 av den här kursen. Så en fin sida som vanligt är Wikipedia-sidan om Coriolis kraft. Medan sätter du en kamera som roterar med på det här objektet så ser du att den här beskriver en cirkel. Och försök jämföra de här två rörelserna. Gå gärna till Wikipedia-sidan och jämför med de ljusgrå och mörkgrå sidorna på den här yttre kanten. Se att du kan försöka se att den högra figuren beskriver en cirkelrörelse. Det finns en till 3D fiktiv kraft också, men den tänkte jag inte prata mycket om här. Den är försumbar för en roterande jord, för den beror på vinkelaccelerationen och inte på vinkelhastigheten. Den kallas Euler-kraft. Så det vi hade var alltså att vi har de här två extra termerna. Vi behöver aldrig betrakta dem som fiktiva. De är inte med fiktiva krafter, vi skriver upp dem på sättet vi brukar göra i höger ledet där de ska vara. Men vi skulle kunna flytta dem till vänster ledet och betrakta ett roterande koordinatsystem. Så låt oss ta det här standardexemplet att vi har en roterande elektrisk skruv. Den här får både ut och med armen rör sig uppåt. Men vad händer om vi sätter en kamera här och filmar utåt? Ja, i den kameran, uppenbarligen utan att behöva räkna åt, så ser vi att då rör sig punkten B i en rät linje. Därför att den här kameran roterar med. Men vi vet att en observatör som står på fabriksgolvet har vi räknat ut att den banan är inte någon särskilt rät linje. Så jämför de här två påståendena att du ser en rät linje här och du ser en annan bana när du står här. Och det är ingenting konstigt egentligen, men det är lätt att förvirra sig själv när man inser att det verkligen är olika banor som beskrivs i de här två olika koordinatsystemen. Så ett trögelsystem, för att sammanfatta, inga fiktiva volymskrafter. Men man kan bli lite orolig nu. Volymskrafter, vi har en volymskraft. Tyngdkraft, så är den en fiktiv kraft. Den är proportionell mot massan, som en typisk fiktiv kraft. Och den är en volymskraft som verkar överallt, det är ingen särskild angreppspunkt. I fritt fall så är normalkraften i den här hissen på den här personen som står där en noll, vilket vi pratar om. När man klipper kabeln så blir det fritt fall och det blir inget som trycker här upp på personen. Så personen är vad man brukar ibland beskriva som tyngdlöshet, trots att personen har ju ändå en tyngd. Det är ingen normalkraft tillbaka på personen från vågen. Och Einstein använder faktiskt här formulerat det som kallas ekvivalensprincipen, och vi skriver det mer på vår hemsida. Så tyngdkraft går i en viss bemärkelse betraktas som ganska analog med de här fiktiva krafterna som jag pratar om här. Men det är för avancerat för den här kursen, utan det handlar om allmän relativitetsteori. Så sammanfattningen var bara Newton 1 behövs för att definiera ett tröghetssystem där vi inte har några fiktiva krafter, alla de här riktiga krafter. Den enda volymskraften vi tillåter på den här kursen är tyngdkraft här. Alla andra ska vara riktiga angreppspunktskrafter, kontaktkrafter, medan Newton andra gäller då i det här trögelsystemet som vi definierat via Newton 1. Och gör gärna övningen om det här.